Spontan snackvideo. Så här. Jag ska försöka hålla, eller jag ska hålla mig kort. Snackar man en video över 8 minuter lång så kan man lägga in reklam. Vilket leder till att man tjänar mer pengar. Men det kommer jag inte göra i den här videon. Igår så tänkte jag att ja, men jag kan nog säga något vettigt. Men nu när jag sitter vet jag inte riktigt om jag kan det. Men alltså så här, ni som tittar på mig bara på YouTube kanske undrar lite. Men ni som följer mig liksom så här Snapchat där jag lägger upp jättemycket dagligen. Instagram där jag lägger upp en hel del också, inte lika mycket, men Snapchat är mest. Ni vet ju att jag lägger upp mycket där och är aktiv. Men ni som bara följer mig på YouTube och kanske inte har koll alls på de andra sociala medierna kanske tänker så här, bara, vad håller Ludde på med liksom? Gör han ens YouTube längre eller vad gör han liksom? Och det är liksom, det undrar jag med. Så här, vad gör jag riktigt? Grunden till mina sociala medier, det är ju det här. Det är YouTube. Det är det här, tack vare YouTube jag byggde upp mina följare liksom. Som sen, eller er alltså. Vi byggde upp det tillsammans. Sen började ni följa mig på andra plattformar också. Och jag är inte alls lika aktiv här. Har jag tröttnat på YouTube? Ja, alltså. Lite. Jag tycker inte det är lika kul som förr. Men jag absolut inte tröttnat så, det har jag inte. Men jag vet inte vad jag ska komma på. Det är bara för att man gör så jävla mycket annat. Jag har ju tagit liksom YouTube och gjort det till annat nu. Som liksom Snapchat. Där jag blev verifierad för något år sedan. Och där jag har lagt mycket krut på. Instagram har jag lagt mycket krut på. Jag har öppnat Magic Pill med Birk. Jag har gått med till företag nu. Senaste månaderna som jag håller på att jobba med för fullt. Det är liksom, det är så mycket mer än bara den här 16, 15, 14-åriga Ludvig som gjorde YouTube. För liksom 10 år sedan. Det är inte YouTube som är mitt fokus så, utan det är så mycket stort runt om liksom. Så jag, det är inte så att jag släkar. Jo, med YouTube-videos ja, men med allt annat så. Det, här uppe är det full rulle hela tiden. Men jag klagar, alltså det är inget jag klagar över så. Det är skitkul, jag är jättetacksam för jag får göra det jag tycker om och liksom jobba med det här och hela den delen liksom. Men jag skulle vilja komma igång här också på YouTube. Jag vet bara inte, det finns inget perfekt, alltså perfekt läge, utan perfekta läget är bara att börja. Man behöver inte vänta på något perfekt läge, för då kommer man få vänta för alltid. Jag vet inte exakt när jag släpper den här, men jag tror jag släpper den här typ i samband med att jag åker till Bali. Jag och Birk åker dit, ska vara där en månad. Jag kommer såklart ta med min lilla kamera och vlogga lite där, men jag kommer jobba där nere också. Men jag ska mest ta en liten paus ifrån allt och bara reflektera över vad jag vill göra just på YouTube. Alltså allt annat kommer flytta på liksom. Det är inget som har hänt eller något sånt där, utan jag kommer bara reflektera över vad fuck jag ska göra på YouTube. För förr i tiden, YouTube var så mycket annorlunda förr. Det är så mycket nytt folk nu och liksom TikTok tar över och det är så mycket som har hänt. Jag har hållit på länge, alltså jag har varit med i det här jävla gamet länge. Jag ska bara fundera över vad jag ska göra. Förr det var så mycket. Förr var YouTube i sig, även fast jag inte alls tjänade lika mycket pengar förr, hade lika mycket följare förr. Ingenting i livet egentligen var bättre förr än vad det är nu. Men YouTube var så mycket roligare förr ändå. Jag vet inte varför, jag brann för det mer. Det var bara att sätta igång kameran, gå ut och röja med sina kompisar, sätta sig i soffan och spela in någon Q&A. Man kunde bara göra så här lätta grejer nu också med åren. All lägsta standard har ju höjts enormt. Alltså allas videos är helt sjukt bra. Det känns inte som att det går att göra en lätt vlogg längre, för att man sätter som press på sig själv och tänker på att det är för dåligt. Alltså, ingen vill ändå se det liksom. Så tänker jag. Jag kanske har fel. Och därför kanske jag skitit i det helt och lagt mycket krut på annat. För att, som sagt, utom YouTube rullar på jättefint. Så det är väl bara det, lite skön info liksom. Och oavsett om inte det kanske går lika bra som förr, så vill jag bara ta tillbaka den här 2016-17 YouTube-viben. När man bara kunde smälla upp kameran och göra egentligen vad som helst. För det var det jag tyckte var kul. Och det är det jag ska göra nu. Det spelar ingen roll om jag får lite visningar eller inte. För att det påverkar inte mig så. Utan jag ska tycka det är kul. Jag tycker jag det är kul att göra någonting som ger 5000 visningar. Då kommer jag fortfarande göra det ändå. Liksom. Jag är jätteaktiv överallt annat. Så tycker man om det jag gör, vilket jag vet att ni gör till exempel på Snap, för mina visningar där är helt, alltså det går inte att jämföra de visningarna med vad jag får här på YouTube. Det är sån klassskillnad så det är intressant. Men då kan man liksom, ni som bara har sett mig här på YouTube, ni kan gå in på min Snapchat eller Instagram och titta där. För att jag är jätteaktiv där. Och där kommer jag lägga upp jättemycket när vi är i Bali och sånt där. Och sen får vi se när jag kommer hem bara jag ska hitta på för YouTube-content. Men sånt vi gjorde förr med mina polare när de tävlade om pengar, tävlade om telefon. Skön Q&A, satt och snacka i soffan, svara eller shotta. Någon skön vlogg när man taggar iväg och gör något kul. Det måste inte vara liksom
så jätteplanerat som jag försöker nu, för då blir det bara press på sig själv och då bara skit i det istället och fokusera på allt annat jag har i livet. Sen när jag kom hem från Bali också så är jag hemma i Sverige i 3 dagar, sen flyger jag ner med Kevin till Marbella och ska spela in en bra video som, den är planerad och klar, den har vi planerat redan nu. Så den kommer bli bra, den kommer ni se fram emot, det vet jag. Då vet ni hur lite till, jag tänker inte titta och tjura, det är ingen sån video. Så det är lugnt. Egentligen bara säga att det blir en liten paus på YouTube. Och jag ska komma tillbaks när jag har varit och rest nu och försöka få tillbaks min egna 2016 vibe. Liksom. Ska jag snacka lite till kanske? För då blir videon 8 minuter. Då tjänar jag lite mer pengar. Jag har spelat in i typ 9 nu. Jag kommer klippa lite. Nej, vi skiter i det. Vi håller den under 8 minuter så blir ni nöjda. Hej på er.